greetings from Köpenhamn. Whoop. Där bakom. Nyhamn i vinkel. Helvetesresan hit. Alltså fan, hur många timmar tror jag? 10 kanske. Men nu är vi här, vi åkte direkt från Sundsvall. I alla fall, nu ska vi vara här i... Vad där? Ja. Och så åker vi nattbuss till Berlin sen. Fancy. The fancy life for tågluff. Vi hade lite pengar på det här hostellet. Lite lyx att vi kunde vänja oss in i liksom tågluffarvärlden. Ja. I alla fall, ses imorgon. Hejdå! Det är nästa dag. Vi äter en acai bowl. Slår slut. Och vi sitter... Jag vet inte vad det heter, typ kastellet eller någonting. Och käkar lite. Hur mycket klockan? Ja, men 11. 11? Nej. Och planen är väl att vi ska gå och se den där lilla havsfrun nu. Sjöjungfrun. Det kom massa folk så jag vill inte sitta med kameran och bara yo! Nej. Och sen så ska vi gå tillbaka och äta på något thai-ställe. Lite sånt. Nyhamn. Ja, just det. På dagen. Det blir bara lite Köpenhamn-goodies helt enkelt. Vad säger vi om lille havsfrun? Tristigt. Not that impressed. Det var en staty. Som var lite... fin. Ja. Men det var lite för turistiskt. Det var lite för så mycket folk. Nej. Fin park. Nu går vi på en jättefin boardwalk. It's cute. I alla fall, vart är vi på väg nu? Nyhamn. Nu ska vi gå till Nyhamn. Eller Ströget. Någon av dem. Jag måste kissa. Det är prio 1. Mission, find a toilet. Nu har vi varit på matmarknaden och det var skitmysigt. Och Fia kunde äta lite grejer där också, så vi tänkte att vi skulle komma tillbaka till ikväll. För nu har vi redan ätit lunch. Gott mätt. Men så då tänkte vi att vi kommer tillbaka till ikväll och så äter vi middag där. Ja, nu då? Vad händer nu? Torn! Vi ska upp och hoppa. Nej, det ska inte. Vi ska upp i torn och se utsikten. Vi hade kollat upp fel torn. Så det tornet som vi såg, det kostade pengar att gå upp i. Och det orkar vi inte med. Men man kan kolla på det i alla fall. Wow! Ja då. Men vi tänkte i alla fall nu gå till ett annat torn som inte kostade det som vi hade tänkt från början, fast inte visste vilket det var. Ah, ja. Det är nästa dag. Klockan är typ 1. På eftermiddagen och vi har gått till en liten mysig park här. Och så igår så gick vi in till den här matmarknaden för våra fötter typ dog. Och våra vader krampade, så det blev inte något sånt. Så vi tog bara
takeaway från typ gatan som vi bor på. Idag så ska vi inte göra så mycket utan vi ska bara gå runt och äta och äta. Ja. Och sen ska vi med nattbussen klockan 10 ikväll.